Just nu är det VM-uppehåll i Sverige, men Sirius tränar på som vanligt. Olle Gabrielsson, hur är känslan och läget i truppen just nu? Jo, känslan är jättebra. Vi avslutar ju innan VM-uppehåll på ett fantastiskt bra sätt. Så vi just nu tränar ju på väldigt hårt förra veckan och ska köra nu idag måndag och imorgon tisdag hårt och ha en liten intern match på torsdag. Sen trappar vi av lite träningen och tar en lugn lördag. Sen tränar vi söndag måndag för att sen börja spela match igen. Det låter härligt. Hur vill du sammanfatta säsongen hittills? Ja, jag tycker det har varit mestadels positivt, utan vi hade ju ett väldigt nytt ungt lag som vi visste väl att det här kommer ta tid att spela in, som vi blir samspelt, och jag tycker hela tiden, som jag har varit säker på innan säsongen, att vi kommer bli bättre och bättre ju längre säsongen går, och jag tycker väl att vi har varit i sista fyra matcherna, tycker jag vi har gjort riktigt bra ifrån oss, både vad vi har presterat ute på banan men också visat också en otrolig mental styrka för de matcherna, och det tror jag också ligger lite i tryggheten att vi lär känna varandra både på och utanför banan bättre. Och den här liksom toppen efter jul, vad tror du det beror på? Nej, vi förändrar lite i spelsättet som vi valde att spela, lite på grund av faktiskt av skador som vi haft, så vi försökte anpassa oss, och nu får vi ut mest av dem som faktiskt är hela och friska nu då. Och det tror jag bidrog till att vi har presterat kanske lite bättre på banan. Och nu har ni fyra matcher kvar, Motala, Sandviken, Västerås och Gais. Hur vill du kommentera de matcherna? Vad ska ni tänka på där? Ja, vi kommer fortsätta och försöka spela det spel som vi har spelat hittills nu, att vi spelar med en otrolig självförtroende och vet att det kommer förmodligen avgöras i alla matcherna sista 10 minuter och kvarten, och det gäller att veta oss förutsättningar och försöka mala ner motståndaren när vi är där sista kvarten, och det är då det gäller att antingen har vi chansen att gå i fatt eller så är det där vi ska gå ifrån, och vi ska försöka fortsätta spela både över och runt motståndarna, för i spelar vi rätt så ofta, sen så gäller det att utnyttja lägena. Om du tittar lite där på slutspel och kval och sånt där, hur tror du kommer gå? Ja, jag tror att vi sa innan säsongen, satte upp målsättning lag tillsammans, att vi ska se till att vi spelar elitserie nästa säsong, och jag står kvar fortfarande i samma sätt, och sen så nu kittlar vi lite mer i tabellen. Vi har gett oss förutsättningar, och just nu kan det ju faktiskt både bli slutspel, att det kan vara färdigspelat och att vi kan få kvala, så vi ska ha ett lite längre snack om det imorgon, och sen så ska vi titta igenom tabellen exakt hur det ser ut, vilka som är nära oss, vilka möter vilka, och räkna lite på hur många poäng vi tror det krävs för att hamna i de olika kategorierna då. Ja, men stort tack för det och lycka till. Tackar.